Hej, hej. Vem är du? Jag är Jill Svensson. Jill Svensson, hur gammal är du? Jag är 14. 14. Vad ska du göra här idag? Jag ska sjunga. Trevligt. Varsågod och sätt igång. Tack. Inte beredda på. Ja, det är bra. Vad gör du annars? Sysslar du bara med musik? Jag brottas också. Ja, ja. Brottas? Va? Du går i skolan? Ja. Ja. Vad, pluggar du musik eller? Jag går en musiklinje, gör jag. Men du vill bli sångerska eller brotterska? Professionellt. Jag vill verkligen bli sångerska. När upptäckte du att det här är din grej? Jag har alltid sjungit. Det har du alltid gjort? Ja. Klassiskt? Nej. Det gjorde jag för ett och ett halvt år sedan började jag. Wow. Så du menar att du har lärt dig sjunga så här på ett år? Ja. Helt. Ja, jag är extremt imponerad. Men jag tycker du grejade det väldigt bra. Du klarade att intonera och göra det snyggt. Så att, hatten av. Tack. Vi hade en förutfattad mening. Det kom en slagertjej eller någonting sånt där. Och sjunger halvrent och så vidare. Och så kommer du och har alla förutsättningar i världen och blir jättestor. Det är imponerande. Du är så vuxen i din leverans. Alltså, det tyder på en otrolig utveckling. Och jag säger precis som Bert, du kan gå hur långt som helst. Tack så jättemycket.